Wow, det kanske är den bästa dagen i era liv. Ja, lycka till. Jag ska kolla vilket av hoppet som är bäst. Det här var inte så stort. Oj, det här var ju störst av allihopa. Det här är bäst. Bra ut! Mitt hjärta bultar! Nu langar vi trick nästa! Jag kör dubbel nästa! Jag måste ner och köra igen! Holy McNuggets! Nu ska det hända! Nu gäller det! Scheisse! Det gick jättedåligt! Kom igen nu, älskar Erik! Ja! Oh! Nästa gång har du den! Så jävla nära! Ja! Han är lite litet! Aj, det gjorde lite ont faktiskt. Ja. Ja, vad irriterande. Jag tror inte jag kommer hinna runt. Jag hinner inte i det här hoppet. Okej, Erik, du får lina här. Oj, jävlar vad långt du flög! Jag är visst tokstollen. Vi kommer på switch in i svarta. Ja, du kan göra dubbel va? Okej Erik, luft high five. Yeah! High five! Nästa gång! Hej! Det är som ett jävla bananskal! Jag tycker det känns som att han kommer ha den här gången. Ja, nu är jag fasken livrädd. Ja, men jag tror den där sitter unga och galna, så det är det som behövs. Hey! Jäklar vad kul det var. Tight on. För varmt. Men vilken jäkla dag det blev. Ja, alltså det är nog bästa dagen på säsongen. Vi har inte haft så många, men absolut bästa hittills. Vad gör han? Gå då!